Det känns bra.
Målet för säsongen. Sparken. Och därmed är vi igång. Och han får in den bra. Och det är 2-1 där inne. Och Giovanni Amakario gör 1-0 för Östersund. Till slut så sitter den där. Giovanni Amakario fylld av självförtroende. Och vilket skottläge det blir. Och Amakadoro håller i mål. Östersund utökar ledningen till 2-0. Och där kommer Diawara och gör mål på Östersund återigen. 5-1. Ottosson hinner inte hem. Istället ett friläge och ett avgörande. Östersund kommer att vinna den här matchen. För på tilläggstid så kommer 3-1. Tänka sig, Östersund gör 3 mål i en och samma match. Amakario
utjämnat i den tionde minut. Bollen är mycket bra in och där är det 2-1. Mot Theo Bergvall som får den här passen. Och då är det utjämnat. Theo Bergvall. Möjlighet för Ode Falk. Stämmen undan och Morova får möjligheten. Och han gör mål i slutsekunderna. Och BP gör 3-2. Johansson till Simon Geffert och där är det 1-0. Västerås tar ledningen och det är den notoriska Bellman till Kvendon. Ny lyftning. Det är bra boss. Riktigt bra! Kvittera till och med. Malcolm Stolte där och Christian Novak. Geffert löper. Granaten med i mitten. Och där är Olle Edlund. Och där tar Västerås ledningen igen. Betydligt mer rakt nu och här kommer Österholm, han spelar och där är Stolt och där ska det vara mål! Han är tvåmålsskytt! Österholm som gör det här på ett skickligt sätt. Vidare sen här för en Östersundskontring, det är ett friläge och i den sjätte minuten så har vi hemmaledning på Jämtkraft Arena. Det är Amat Karjo som smäller dit sitt femte för säsongen. 8:e framträdande. Gustafsson. Ja, det här blir till ett gratisläge. Och det är 2-0 till Östersund. Och Amat Karjo är 2-0-skytt. Thank you.
Och då så domar han den här matchen. Now I got the double. This one.